jättemycket människor här omkring. Och vi vet ju att Malmö är fullt av tillresta schlagerfans och journalister och andra turister. Två av dem finns uppe på husvagnen nu. Anita Stenberg och Helen Andersson. Välkomna. Tack så mycket. Ni bor i vanliga fall i Kungshamn. Men ni har tagit er hit. Är det för Eurovision? Ja, absolut. Ja. Berätta, vad betyder Eurovision för dig? Det betyder väldigt mycket. Jag har ju tittat på det sedan 4 år när Diggiloo vann. Och det var ett jättestort ögonblick, tror jag, som 4-åring. Har det påverkat dig hela livet? Det har påverkat mig hela livet. Jag började spela in det på VHS när jag var 8 år och satt och tittade om igen och det hela året. Så det var verkligen jättestort för mig. Vad säger du där, Bitta? Jag säger inte så mycket som hon. Men jag tycker det är jätteroligt. Jag har inte följt det så jättemånga år som Helen. Men vad säger du då på året? Alltså, vi hörde ju Chris precis. Han sa att det var en jättesvår omgång ikväll. Ja, jättesvårt. Vad har du, Anita, för känning? Ja, jag har ju ingen känning alls. Det första semifinalen var ju mycket lättare att ungefär ha tro. Fast det inte var några överraskningar. Men ikväll, alltså det är... Och så är det ju så svårt att vara objektiv. Man gillar ju vissa väldigt mycket, som man vill ju också. Det är väl ingen som är objektiv? Nej. Så vi håller ju på ungen hela vägen just nu. Ni håller på ungen? Ja, absolut. På den här semifinalen är det bara ungen. Vad är det med ungen som är så bra då? Den är bra. Den satte sig från första spelningen för mig. Det var liksom jättemysig och det är väldigt fin text ifall folk vill titta på vad han sjunger om egentligen, så finns det ju alltid texter man kan titta på. Ja, men absolut. Tjejer, ska ni stå på golvet ikväll i tv-sändningen? Har ni biljetter? Ja, vi har biljetter. Ja. Men ni har sittplatser? Jag har sittplatser. Kommer ni, nu är ni väldigt tjusigt klädda med lite fjärilar och sådär. Har ni någon slags tanke inför kvällen där? Ja, det blir mer fjärilar. Det blir mer fjärilar och kanske någon smink på ansiktet. Eller det är kul. Ha en fantastisk fortsatt vecka. Ja, tack. Och du med. Tack ska du ha. Tack. Anita Stilmaj och Helen Andersson. Och det blir mer radio från Södertull.